Ja, men tjena, vi kommer till SA70. Jag tror att du känner igen det här vid det här slaget. Det här avsnittet blir lite i två delar kan man säga. Det var inte riktigt meningen, men efter att jag återigen tagit del av utmärkta Katarina Janouchs skrivarkapacitet så kunde jag inte låta bli att även jag kommer med lite inlägg. Det blir på slutet det. Dagens rubrik från Katarina är att ge upp är inget alternativ. Och det är nog lätt att hålla med om, men kanske inte så alltid så lätt att följa. Vi får se hur hon resonerar. När man säger jag i den här texten, det vill säga att jag läser det, så är det naturligtvis Katarina som avses, bara som en liten programförklaring. Och det börjar. Får man lov att skryta lite? Andra författare verkar göra det jämnt, men jag tycker det är lite genant, men nu gör jag det i alla fall, vad det säger Katarina. Okej, då kör jag. Som alla vet så lämnade jag etablissemangets insuttna vänstersoffa med buller och brak 2017 efter att ha sagt det som varenda mainstream-tidning och sossepolitiker, inklusive statsminister idag 2022, säger, och det utan att blinka, nämligen att Sverige är i kris och klarar inte massinvandring och den kriminalitet och samhällsförändring som det innebär att ta hit värderingar som krockar. Mångkultur är en utopi. Men är man för tidigt ute i Sverige och dessutom kändes så blir man cancellerad. I synnerhet om man vägrar pudla och slår tillbaka mot hycklarna. I Sverige måste alla tycka lika. Någon sund debatt finns inte längre. Många är fortfarande livrädda för att kritisera makten. Och det beror inte minst på att medier och rättsväsende gärna jagar systemkritiska röster. Stämplar dem som rasister. Vilket de såklart absolut inte är. Men taktiken att smutskasta, ja, den är effektiv på många. Lägg till det att man inte får hjälp av polisen ifall man blir hotad. Bara av staten godkända personer får hjälp. Kritiker som till exempel Joakim Lamotte. Ja, han och de kastas av vargarna. Rättsväsendet har tyvärr havererat och är i sig numera en politiskt fogde åt staten och förföljer frispråkiga kulturarbetare. Jag, Katarina Janouch, står själv åtalad för grovt förtal av lärares arbetsmetod. Då Katarina 2020 i två artiklar kritiserat att små barn tvingats skriva att de tillhör islam enligt ett rollspel i klassrummet. Jag har faktiskt aldrig hört talas om det, men det låter ju helt absurt. Rättegången sker den 8 september i Uppsala tingsrätt. Och då får jag sticka emellan att det ska vi bevaka. Hon fortsätter. Detta åtal är givetvis endast trakasserier för att tysta kritiska röster. De hoppas att man ska bli trött och ge upp. För även om man tycker det är trams vad de håller på med, så vet de att deras trakasserier har effekt. Det är just så som totalitära stater jobbar via så kallad lawfare. Det vill säga man använder lagen till att slå i huvudet på folk. Då är det klart att det uppstår en tystnadskultur. Och de författare som har sitt på det torra, ja, de ser upp med att prata högt om vad de innerst inne tycker. Och de tar avstånd från de få kollegor som inte sjunger med i fåraskockens kuvade bräkande. Det finns idag inga kommersiella förlag som ger ut systemkritisk bråkstake. Jag vägrade ju vika mig. Det kommer jag aldrig att göra. Och så blev jag utsparkad från Bonnier Carlsen som därmed cancellerade de älskade Ingrid-böckerna. Många barn blev ledsna och man straffade ju främst dem. För det fanns inget politiskt i barnböckerna överhuvudtaget. Men i Sverige så skiljer man bara på sak och person där det passar. Och jag sa själv upp samarbete med Piratförlaget. Jag blev en författarvilde utan förlag och utan agent. Men i min familj ger vi inte upp. Jag kommer från en tradition av fritänkande. Fritänkande människor som den hårda vägen lärt sig att socialistiska stater avskyr yttrandefrihet och rebeller. Skulle jag
lägga mig ner och försvinna. Aldrig i livet. Så jag startade mitt eget förlag, Palm Publishing, och mitt egna Katarina-magasin. Men det har inte varit någon dans på rosor. Därför är jag väldigt stolt över att jag på 5 år, sedan 2017, gett ut alla de här böckerna. Totalt 13 stycken, men det fattas en här. Utan något stort förlag i ryggen. Jag har skrivit, kämpat och slitit. Och tycker att jag förtjänar en klapp på axeln. Ja, Katarina, det kan jag SA70 varmt instämma i. Och jag ger också fullständigt blanka tusan i vad de här förföljarterroristerna håller på med. Så att här har du din klapp från mig. Den är innerlig, det ska du veta. Katarina har gett ut både debattböcker, romaner, deckare samt barnböcker. Fler böcker om Ingrid blir det. I nytt samarbete med den etablerade lettiska illustratören Reinis Petterssons. Och den 20 augusti så ses vi på Svenska Bok- och Mediemässan i Stockholm. Fokus kommer att ligga på valrörelsen och vi har med oss flera kända författare någonsin. Till exempel Björn Ranelid. Det lät ju väldigt intressant tycker jag. Så att missa inte den mässan hörni. Okej, stort tack Katarina för att du orkar och vill fortsätta. Den stora egentliga frågan som ingen i Åttaklöver verkar vara intresserad av att diskutera är ju hur i hela friden det fria ordet i Sverige ständigt attackeras med syfte att begränsas. Ja, om det inte gäller vänsterträckets rätt att vräka ur sig vilka dumheter som helst förstås, då finns det visst inga hinder. Nej då. Men de som nu inte är vänsterjökade utan istället fungerande fritt tänkande och logiska hjärnor, ja, de är det fritt fram att året runt ha jaktsäsong på. Inte bara med utomparlamentariska metoder, nej. Vi har en hel regering med kacklande höns av båda könen. Eller är det alla 25 könen? Ja, jag vet inte riktigt. Ja, i alla fall. De här håller ihärdigt på och går ut och beter sig som snorungar på skolgården. Ministrar som twittrar oförskämdheter och attackerar de som är ideologiskt orena. Enligt deras sätt att se på det hela. Andra politruker som tror de kommer att sitta i en regering i framtiden en dag. Ja, inte är de bättre de. Det är faktiskt vedervärdigt. En person som ägnat stor möda åt att skriva, tala och publicera sanning, fakta och logik om läget i Sverige får till slut tvingas sluta med sitt uppdrag. Därför att vänsterholkar som sitter i både regering och riksdag inte lyfter ett finger eller öppnar limpsaxen till hans försvar. Den rätt han har enligt grundlagen, mina damer och herrar. Lagen som påstods en gång i tiden vara landets ryggrad och huggen ur svensk urgranit. Numera verkar den mest ha blivit en mjuk svamp som man kramat all must ur. För mig, ur min synvinkel, är det kanske värsta jag hört och sett på länge. Den helt förtappade polisen. Chefen, eller påstått polischef Erik Nord, som sägs vara både polis och chef i det här landet på sitt område. Han har uniform och han har väl polislägg. Men polis i själ, hjärta och förståelse för uppdragets innersta väsen varken är, har eller kan han. Hans fullständigt otillständiga haranger om att Joakim Lamotte får skylla sig själv för att denne bedriver sin granskande journalistik. Ja, det är så bottenlöst häpnadsväckande att den högre chefen han, egentligen bara minuten efter att Nord hasplat ur sig all den där smörjan, skulle ha besökt denne på tjänsterummet tillsammans med 2 väktare. Sagt till Erik Nord att han sedan 5 minuter tillbaka är entledigad från sitt uppdrag. Ta av uniformen. Överlämna tjänstevapnet samt legitimationen och passerkortet. Ge karlsloken 30 minuter att packa ihop
sina tillhörigheter i rummet och under eskort av vakterna slängas ut ur polishuset för att därefter aldrig mer återkomma. En förment polischef som inte kan och vet grundessensen i vårt lands viktigaste lagar ska givetvis inte sitta och låtsas försöka leda verksamheten. Men det är ju... Ja, det är ju inte första gången Erik Nord tappat ansiktet offentligt. Vad värre är att han förnedrar också det lilla som eventuellt finns kvar av svensk polis. I Asien så säger man att man tappar ansiktet och det är bland det värsta som kan hända en människa. Jag tycker Erik Nord skulle läsa på lite om just det där att tappa ansiktet. Jag har sagt det förut och det kan nog inte sägas nog många gånger. Det är inte bara den dysfunktionella polisen som måste ryckas upp med rötterna och planteras om i nya fräscha krukor och helt ny och utbytt mylla. Det gäller för hela rättsväsendet. Åklagarna har en absolut plikt att åtala därest den fällande dom kan förväntas. Visste du det? Men det skiter de i. Som inte bara i Joakim Lamotts hundratals fall, utan i tusentals andra där både fullgod bevisning samt känd gärningsman finns i anmälan. Det innebär att det ska åtalas. Varje gång en åklagare vägrar göra sin plikt ska denne JO-anmälas samt ska det aktuella ärendet överklagas till högre åklagare för så kallad överprövning. Vägrar även denna JO-anmälan igen. Bomba dessa fuskande myndigheter med anmälningar så att de blir fullständigt knäsvaga. För det är nog det enda sättet som finns kvar för att dels uppmärksamma, dels få till stånd en ändring. För en ändring måste ske, för annars är det slut och över. Fattar ni det? Men just det där med att ge blanka fan i misstänkt brottslighet har ju nu rättsväsendet återigen fått stöd av och för av Sveriges genom tiderna sämsta justitieminister. Denne vandrande olycka gick ju häromdagen ut och sa att brottsoffer får skylla sig själva. Att de inte kan räkna med polisens insats när de beskäls på värden för miljontals kronor. I detta fall gällde det ju bränslestölder. Men jag är rätt säker på att det även gäller all annan brottslighet mot hårt slitande arbetande svensk. Både företagare och privatpersoner. Hur kan detta stolleland inte direkt se till att till exempel uppgradera tullen så att man kan komma till rätta med de miljardbelopp av tjuvgods som utan problem rullar ut ur landet varje år? Ingen lyfter ett finger. Jag glömde mig lite. Chefen för tullen är ju vaginalrekryterad och har aldrig i sitt liv jobbat en enda dag som riktig tulltjänsteman. Inte en sekund, inte en minut. Så vad vet den lilla rullsyltan? Så här låter det i exempel efter exempel. Område efter område. Sverige är skeppet Moder Svea som snart ligger strax bredvid skandalen Estonia. Båda verkar inte behöva utredas om varför de sjönk tillsammans med alla offer som försvann i det mörka djupet. Men vi kanske ska ta fasta på den lille fjanten till justitieministers senaste tirader. För han sa ju något i stil med att folk har ett eget ansvar för att se till sin egendom. Dessutom la han ju till att dessa åkerier, som det ju nu denna gång handlade om, ju tjänar pengar och därför får fixa det själva. Ja, så nu vet du det. Om du blir bestulen, om du är företagare eller privatperson och du dessutom tjänar pengar, ja, då kommer inte polisen att bry sig ett smack om dig. Får du fixa det där själv, så du. Det är dags att detta makalösa ML
ställs inför misstroendeomröstning igen. Jag tror han ska misstroendeomröstas varje dag. Banne mig. Underförstått så säger nu trädgårdstomten alltså att tjänar du pengar så kan du inte räkna med polisens hjälp. Nähä du, Mr. Hånflin. Så i förlängningen, den unga undersköterskan som sparade ihop till sin nya cykel för 10 000 spänn, hon har ju tjänat pengar också. Ja, hon får ju då såklart skylla sig själv när hojen skäls och fraktas österut dagen efter. Den passerar gränsen givetvis med tullarna som står med ryggen vänd emot. Det är ju faktiskt detta du säger, ditt hyvelspån. Men nu har alltså valpen officiellt sagt att polisen kan vi inte räkna med. Precis som om det var någon stoppa pressarna information precis. Det här har jag och alla riktiga poliser vetat om i många år. Och då är det väl helt enkelt som så att vi får ta den här lilla putten på orden och organisera oss själva. Och kom nu inte dragandes med snacket om medborgargarden. Jag har sagt det 1000 gånger och gör det nu igen. Sånt finns inte. Det står ingenstans i lagboken. Om du begår brott så faller det under de normala straffbestämmelserna. Det enda som skulle kunna komma i fråga det är möjligen olaga kårbildning, vilket är något helt annat och som det knappt ens finns ett par domar om i hela Sveriges rättshistoria. Så glöm det. Vad jag talar om här det är att varje medborgare har full rätt att ensam eller i en hur stor grupp som helst fullständig laglig rätt att bevaka och skydda sig själv, sin familj, sitt hus, sitt område, sin lekpark, sin inre och yttre egendom och givetvis sitt egna eller andras företag och tillhörigheter. Precis som man i årtionden gått vakt i båtklubbarna. Det är inget konstigt, det är inget dramatiskt. Vid upptäckt av brottslig verksamhet har också varje person, enskild eller i grupp, rätt att ingripa enligt envarsrätten och de lagbestämmelser som finns där. Man får gripa och kvarhålla misstänkta brottslingar som tas på bar gärning eller flyende fot. Det är glasklart. Man får använda det våld som krävs om brottslingen sätter sig till motvärn. Man får kvarhålla busen tills dess polis kommer och prövar gripandet. Allt det här är ju så enkla, solklara regler. Som tyvärr 95% av svenskarna inte känner till. Därför att överheten vill inte du ska veta om det här. Jag har suttit fler gånger än en mellan skål och vägg och diskuterat detta med jurister många gånger. Ingen säger emot. Däremot vet de att hela rättsapparaten skulle braka ihop om folk gjorde allvar av sina rättigheter och det började gripas busar och banditer på löpande band. Att det plötsligt skulle fyllas på upp till taket på varje polisstation med beslagtaget stöldgods. Och nu har ju den som av någon anledning innehar titeln justitieminister officiellt sagt att räkna inte med polisen. Så vad gör vi då? Jo, vi lär oss envarsrätten såklart. Vi följer lagen. För det är nämligen så, mina damer och herrar, att den räcker väldigt långt. Jag vet att ni inte tror det, men tro mig. Svensk lag är faktiskt stark. Om den också tillämpas och används som det står i texterna. Ordna bevakning av våra områden. Konstigt. Inte mer konstigt än att du skulle hyra en väktare. För i grund och botten är det just bara envarsrätten som hela bevakningsbranschen bygger på och tjänar sina miljarder på. En väktare har inte mer rättigheter än du som vanlig medborgare att ingripa. Det är du. Detta är naturligtvis generellt sagt. Det finns specialväktare och vakter som har aningen mer befogenheter. Men det är helt ointressant för dig och här. Så är du företagare, gör som i båtklubbarna. Organisera ditt skalskydd. Utbilda din personal i envarsrätten och taktiskt uppträdande. Till din hjälp så finns faktiskt SOA 70 utmärkta två avsnitt
som berättar om just det här. Länkar hittar du här nedan. Och min dröm har faktiskt varit sedan jag var ung konstapel i 20-årsåldern att alla, varenda människa i Sverige skulle vara utbildad i envarsrätten. Och det ska ske redan från skoltid. Kanske börja i 8-9 klass. Jag hade sett det som en förmån att få åka runt och utbilda det här. För det är enormt viktig kunskap. Är du boende i ett område med stök och brott? Samla ihop er i grupper och bevaka ert närområde. Lär er envarsrätten. Följer ni den så kan Erik Nord och hans kompis justitieminister Myggan stå där sen och bjäbba som små snöpta hundvalpar. Svensken lär sig sin lag och sin rätt. Agerar därefter. Är nu detta så jävla svårt? Ja, okej. Det blev längre och mer än bara Katarinas fina text. Men jag kände bara att vi måste göra uppror mot makalösa inkompetenser och det gift som dessa sprider i samhället. Ska vi återta landet eller ska vi låta sådana som Nord och Pyttemogge fördärva det än mer? Jag tror du vet mitt svar på detta. Tack för idag från en småsur SA70. Vi laddar om och ses igen. Hej då.